Och vi ska se hur det här kommer att gå. Man varvar rejält nu. Och där är man iväg och det är kylstart. Det är kylstart. Se om det går bättre. Där är de iväg. Vi ska se vem det är som drar längsta strån. Ja, jag tror det är nummer 37, Artomixo, som har tagit hälse. Ja då, nummer 37, Artomixo, före Robert Johansson i sin Amazon. Det är där utvecklar sig, Katrin Kamp, går in i asfaltkurvan. Det är Artomixo som har ledningen. Passerat mållinjen än.
Han åkte ut från banan under 8, han går upp. Han ligger nästan ytterligare en fjärdedels varv ut. Tvåan. Och det är nummer 10, Per Lort, som då har en... Och så kommer då nummer 9, Mats Andersson. Det här gäller att bara bevaka placeringen, så är det hemma. Andra plats, där har vi då Peter Silvesten. Nummer 7, det gäller samma för honom. Det är bara att bevaka 5 poäng där. Andersson ifrån Kolpa MS och får 7 poäng för sin hitseger. Och lika säkra 5 poäng får här Peter Silvesten i bil nummer 7. Drar du under väskan där under? Och där går starten. Nu är Mats av den. Ser vem resten tar kommandot här. Det är nummer 9, Mats Andersson. Det är åt till ledningen. Nummer 9, Mats Andersson är från Polsa MS i sin stad 99. Leder när man passerar Lilla Berget. Patrik
trafik, tog ledningen. Det var trångt i första kurvan. Det var Robban som vände på Lilla berget. Det var han som fightades med. Vi måste ju vinka på första platsen och tyvärr står han stilla. Någonting har hänt. Nummer 30 som är Roger Holm på SAM.